Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen. Och det här är Mountain Blade, där vi kör karaktären Fixon, som ska vara lite rövare. Han har plundrat Eike här och tvingat byborna där. Och så väntar vi på ett mission här, för de håller på att slåss en massa. Vi kan inte vara med just nu. Så att, kan jag åka till Eike igen och se om de har fått lite nya supplies som vi kan sno, tänker jag. Vi har 24 nissar. Vi kan åka till Ruduna först och se om vi får några mer nissar. Gud vad de ska slåss här då. Hepp. Då åker vi till Eike. Why not? Ja, vi fick lite öl och vi fick lite torkat kött, så det är alltid något. Sen har vi lite banditer som springer runt här. Där har vi också banditer. Men kan ni sluta slåss? Jag måste lämna in mitt mission här. Nu bytte han håll här. Okej. Okay. 24 mot 18. Bra. Ni behöver expen, gott folk. Let's go. Oj, har ni hästar? Det blir intressant. Jädrar. Det här... Okej. Vad är ni på då? Vi tar hästarna först. Alltså, vi har inga hästar förutom mig. Åh, det här kommer bli en lång fight. Jag bara känner det på mig. Och det kan gå åt fanders. Nissa här som ska få smaka. Det är som en hammare. Ajaj. Det failade hårt. Ajajaj. Okej, vi får vara lite försiktiga här då. Bra där, bossar. Landsdamage 75. Det gör så jävla ont. Där har vi väl grabbar. Där har vi några hästar. De tappar en del, men de som överlever får ju ganska bra med XP, guess. Fördelen med den här är ju rangen, tänker jag. Jag har bättre range än han i alla fall. På det här då, där har vi Nisse. Vi tar han. Ja, så här. Nej, missa. Där, couch lands damage, men det blev ingen damage. Sikta. Rid. Han dog. Kom igen grabbar, ta den där nissen nu. Kill his Findus. Min Findus är jätteskadad, han är ju linnosylt i ansiktet. Oh, hur mycket förlorar vi på det där då? Gott folk. 9 skadade, men det är lugnt för de kan ju alltid bli... Vad heter? Och så räddar vi en Manhunter. Välkommen hit. Så fick vi några mer... Så. Bom. Och kolla här. Fur Covered Shield. Ska vi se. 180. Huh. You're better, I think. 27-19. Ja. Tackar. Har vi redan... jag behöver mer inventory management, som det heter så fint.
se här. Javelin skulle vi kunna... Ja, mycket fula saker var det i alla fall. Vad är ni värda då? 100 spänn. Ta bort dig då. 97. 108, 59. Vi får åka och sälja då. Det är inte mer än så. Hade inte vi en stad där? Dirim! Får ni sluta slåss snart, tycker jag. Ja, han vi skulle hitta nu, han är ju borta. Han flydde, men vi vet inte riktigt var den. Jag frågade Montevar här i Vioncourt Castle vart han var. Väger Horseman, 10 stycken, okej. Okay. Jagar ni varandra, eller vad händer? Då ska vi se. Stanna. Det är han inte i alla fall. Gud vad de slåss. Jag vill också vara med och slåss. Go to the castle. Hallå? Någon hemma? En tant här bara. Hej tanten. Lord Lady Bela. Oj. Hepp. Ja, vi får leta vidare. Ja, vi letar efter den tomten fortfarande. Men vi hittade Nisar. Och Dezavi. Som får vara med i vårt party. Så vi talar med henne. Jag måste kolla på din equipment. Och här får du gamla Findus. Nej, du kan inte rida. Ja, jag får ju sälja Findus då. Oh well. Vi fick en cursor i alla fall. Väldigt bra. Har du gett? Hej. Hej, grannen. Jaha. Vi får fortsätta leta efter den där tomten så vi kan lämna in vårt jävla quest. När jag frågar folk, ingen vet vart han är. Så vi kollar, vi ska bara se hur de är rankade där. Lord Clargus skulle vi kunna ta. Bulunga Castle, okej. Har du gött, hej. Så tar vi och hjälper honom då. Bulunga. Fel. Fel. Quest. Ska vi se om vi gör så här. Bulunga Castle här. Ska vi se. Oj, han är långt inne här. Håller på. Ja, men det är ingen fara för oss. Vi har inte sagt att vi ska vara med någon än, så det är väl lugnt. Let's go! Här är väl Lord Clargus. Hej, jag heter Fixon. Blablabla. Vill att jag ska göra något? King Haralus vill vara med as mercenary captain. Aj! Your enemies are my enemies. Då fick vi lite pengar där också. Blablabla. Okej. Okay. Train equipped soldiers. Tack. Och vi är ju här vid ett slott som är under siege. Kan vi inte joina siegen på något sätt? Group of soldiers capture. Blablabla. Wager footman. You can count on me. Okej. Okay. Wager, det är de här va? Då får vi döda lite wagers. Inga problem. Vi åker och bränna den här så länge. Se bönderna blir... De håller på att seed share där så att vi kan hjälpa till där sen. I hope. Fick vi 400 spänn. Kolla gött. Det är mycket mat i alla fall. Jo. Tre kattel också. Men det struntar vi. Hur går det här? Ska ni slåss snart eller? Jag vill ju joina siegen liksom. Vi kan väl inte åka hit och sälja just nu. För nu är ju fullt inventory. Inspekt med liv. Åka runt här ett tag.
Nu är det fighter på G. Vi börjar med här. Lord Vlan. Lord Trendian. Charge the enemy! Kom igen, gott folk! Nu kör vi. Just det, det skulle jag ändra också. Man kan ändra trupp, hur mycket trupper som får vara på plan samtidigt. Jag tror inte jag kan göra det här, utan jag får göra det i början när jag startar spelet. Så vi ska efter den här fighten starta om spelet så vi får stora slag istället. Jag menar, spelet kommer 2008. Jag lär ju ha tillräckligt bra dator för det, tänker jag. Hello boys, there you are. Cirkulera. Ah! Lord Vlan is knocked out. Nu är de lite sura på mig. Det är helt okej. Det får man bli när jag dödade deras ledare. Eller, döda gjorde jag faktiskt inte. I got you in my sights. Såja, 110 damage. Gud vad effektivt det här var. Varför har jag inte gjort så här tidigare? En klang klang. Där kommer min lordpolare. Bra exp till mina trupper också. Här kommer min folk. Come on! Let's kill those mother trackers. Bara rider ner dem. Du ser ut att ha någonting. Kanske inte är någonting egentligen, men du ser ju lite mer häftig ut än de andra i alla fall. Jag behöver knappt göra någonting när man har den här. Kör lite långt kanske för att vi får ganska ont här nu. Det är hästnissen, känns ju som prio alltså. Såja! Oho! 213 damage. Han hade inte en chans där alltså. Hur mycket skada som helst. Över 200 damage. Det är sinnessjukt. Det känns ju polearms väldigt bra helt plötsligt. Man träffar förstås. Are we done? Yes, we're done. Jag tappade 6 stycken, men det är helt okej. Okay. De tappade 41. Okej, okay. 42 år. Enemies kvar. Riktigt vad de gör. Mina trupper attackerar snabbt i alla fall. Åh, det är hästisar. Come on, we need experience, boys. Åh, tog jag 2 stycken där. Eller var det hästen också som fick 200 damage to horse? Bra.
Jag kan ju säga åt mina trupper, hold it. Men de behöver röra på sig. De där står bara kvar. Lorden skickar in oss först. Som kanonmat, men jag ska visa dem ett och annat. Stå inte i vägen när det kommer en häst mot folk. Det är inte bra. Oj, kolla, jag nuddar han bara. Kom igen hästisar. Lord Fikan till attack. Jävlar. Inte hur mycket hälsa som helst. Det är liksom, tänk bara där har vi. Nej. Nej. Här kommer mer. De har slut på hästar snart i alla fall. Jag chillar lite. Hur gör vi så här nu då? Follow me. Alla de som lever får leva. De står bara kvar här, de här nissarna. Aj, aj. F5 då. Where it will advance. Fall back. Stand close. Så där, då har jag ökat fightingen till 100 istället. Vi ska se, jag mår okej. Vi ska levela upp, det kör vi också. Let me see your equipment. Ja, visst, du får en hjälm. Varsågod. Vi behöver ändå bli av med lite. Vi måste ha mer inventory skills. Vad är du duktig på då? Inventory management. Training på dig också. Så. Du har mycket intelligens och agility. Vad är trainer på? Vad är intelligens? Okej. Okay. Så, våra trupper mer... Vad heter det? Det heter... experience. Boosta one-handed weapon ganska mycket. Om vi måste använda svärdet. Och sen inventory management, ja tack. Och sen så tar vi en, inte en karisma, en agility. Och så vill jag persuasion. Jag råkar missa den när jag gjorde gubben. Level 7 redan. Tjoff. Let's go. Go to the fight. Clargus. Charge. Det var det. Follow me, charge, dismount, hold your Alltså, inspelningsprogrammet verkar hålla på och vara jobbigt. Får se vad som jag spelar in och inte spelar in just nu. Sorry about that. Vad är charge nu? Mm.
Jag har så jädra lite HP. Ni är med mig allihopa. Missar. Måste vara lite försiktig ändå. Come on. Två damage. Aj. Wow, här kommer folk. Nu känns det mer som en fight, eftersom det är mycket mer folk. Target. Hup. Target spotted. Lite hästisar kvar tror jag bara. Haft båge. Klargus är vad heter det? Utslagen. Peta på andra. Are you? There you are. There we are, winners. Chicken dinners. Vi förlorar 8. De förlorar 70. 228 mot 6 enemies. Inga problem. Let's go, my dears. Let's go. Där är de då. Men ni bara står där, okej? Okay? Där har vi dem. Aj, nej, jag blev unconscious. Åh, sopa.
Okej. Footman, please. Har vi några footman? Nej, det hade vi inte. Ni får gå vidare. Ha det gott, hej. 22, 40. Nej, okej. Jag ska ni attackera slottet då, liksom. Kampar, take action, vadå? Kolla här. En Vager Marksman vill vara med. Ja, varsågod. Kampa lite här så länge. Join the next assault. Så! Nu jädrar. Jädrar. Gud vad ni ska ha pilar, gossar. Lord Despin, hello! Det är bara kötta på nu. Jaja, kom igen gott folk. Där tar vi, inga problem. Wow! Det där var inte så snällt. Får jag vara med eller? Kom igen, avancera. Yay, level 8. Slå då. Thank you. Gud, vad folk där. Kan bli skjuten från sidan nu. Ah! Och det är knocked unconscious. Ja, våra trupper får slås åt mig helt enkelt. Jag menar, de är redan döda 43 där. Inga casualties där. It's under siege. Ba-ba-ba. 34 där. Där tog vi det här slottet. Trevligt. Okej. Rivenshägg skulle jag vilja ta. Men vi tar slottet och bara drar hemåt alltså. Eller? Jag skulle vilja kunna lämna in en sån här typ. About a task. I'm still working on it. Okej. Okay. Forgot. Vill jag med de här ändå. Det var så att vi ska ta ett dramugg. Vi in... Nej. Ska vi se. Ja, vi åker till Dirim. Jag plundrar dig först. Nej, det gör vi inte alls. För vi har för lite inventory. Och så kommer det ett gäng footman här som vill slåss. Vi har 16, de 14. Visst, varsågod. Nu har vi lite kavalleri också, nu jädrar. Nu har de gjort bort sig. Where are you, era tulpar? I see you! Era hjälmar glimrar i månskensnatten!
Nu ska ni dräpas. Era förrädare. Jag missar allt jag. Inklusive det där. Run you down, you bastards. Vi klarar oss snart. Där är vi en liten stackare. Det är gott folk. Bra jobbat. Rädda vi en manhunter här. Varsågod. Vadian fotman. Capture. Done. 25-23. Nu har vi några slots nu. Ja, då. Return. Gå till dim. 8 fångar. Gå till marketplace. Arms mark merchant. Bort. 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 Balance Jarid, Iron Staff, Jousting Lance 20, Sword of War. Är det då? 850. Nej, det var ju bättre. Något annat svärd? 26-24. Nej. Okej, okay. Vi säljer här. Buff. Det gör vi inte alls. Vi säljer något lite mindre värt. De har bara 1000 spänn här liksom. Så. Armor. Ja, visst. Vi köper en bättre armor kanske. 78 000. Tjena, Bosse. 35, 40 är du. Ett par bättre legs kör vi. Um, 37,9. Ja, men det tar vi också då. Off. Så, då ska vi ändå plus. Gött! Vi sitter i tavern. Ser om det finns någon nissar. Farmer, hej. What's a good man? Blah, blah, blah. Då ska vi se. Where is the village? Ushurkururu. The horseman, välkommen hit. Och du är ransom broker. Tjena, läget. Thank you. Då ska vi sälja lite prisoners. Allt utom footmen ska vi sälja. Så. Done. Lite extra pengar. Har du gött? Hej. Urrududududrutrut. Där, urskrutrut. Det är banditer som har tagit över den stan. Hjälper vi till här. För sån är jag. 21 skogsbanditer. Nu ska ni få smaka. Where are you at? The skogsbandits. There, I see you. En Findus, sväng! Mm, bröd kan man göra. You will no die, you bandits! Gå på försvarslösa bönder så här, det gillar inte jag, för det är min roll.
Thank you, Mr. Man at Arms. You're dead. Haha! GG easy, och vi fick hjälpa bönderna också, vad snällt. Så. Ba-ba-ba. Och de blev lite glada på oss. Och så kollar vi, 12 stycken vill haka på oss också, vad trevligt. Liv. Vi tar dem där också, vad har vi för speed tror? 5,5, de har 4,4. Era smutsiga banditer! Kom hit! Vi börjar få lite armé också, gött. En vacker dag ska jag bli en lord! Fix han. Jävlar, nu har vi mycket kavalleri, ass. Men jag kommer inte ha en chans. Wow, hörru du! Smuts. Puff! Står min loter där. Ah, det är bara skit. Nu åker vi upp och krigar. Vi behöver hitta mer fot, men... Montevar. Vi ska se om vi hittar också den där nissen och lämna in questen. Okej, kan vi ha i partner? 37, vi är nästan fullt partner. Rekrut. Så, nu är vi fullt partner. Åka till Ike här och förstör lite. Sådär, jag kollar lite göttis. Mat. Sorry, Mr. Villagers, men så där går det. Det är inte mitt fel. Party har vi också fått ett del grejer. Ska se lite militias där. Man at Arms blir knights. En i alla fall. Gött. Behöver vi en fot. Tre fot man behöver hitta. Vi tar ett slott själv, tänker jag. Här är en. Här är krig, hör jag. Någonstans. Gå runt här och hoppas på det bästa. Hittar man en liten grön armé så får vi hoppa på den liksom. Nu hjälper vi Lord Montevar. Charge! 111 mot 88. Han var 77 per shadan. Och så kommer vi med förstärkningar. Det är nog väldigt tacksam. Jag har full HP också. Bättre armor. Zigzacka mellan pilarna. You're dead! Ibland så funkar den inte, jag fattar inte varför. Men ett arm så får vi kolla lite vart du rider. Det är ju typ ingen skada så här när jag petar på honom.
Tjuvan är i vägen. Ibland vill man bara slåss själv. He's dead. Let's go back. Come on, boys. Lord Montevar är körd tydligen. Here's the battle. Vad ont jag fick där då. Aj, aj. Fan vad folk är i vägen. Hallå. Skit på er. Vet inte ni vem jag är? Jag vet inte om det har lite med när jag siktar också. Alltså, jag måste typ sådär. Hej du, jag ser ut som en lord. Åh, Findus var inte bra. Åh, inte med pinnarna här. Så ja. Miss. Det kan jag se själv. Här tog det stopp. I don't like when it takes stopp. Aj, aj, aj. Findus, Findus, Findus. Du är inte bra. Har vi några förstärkningar är frågan. Det är väldigt utspritt just nu. Vad jagar ni här då? Där tomten. Han fick smaka. Jättetaskigt med HP. Vart är alla nissar då? Kuta runt lite random. Thank you.
Är klara nu? Yes! Vi förlorar 21 pers. De förlorar 80 pers. George, vi har inte så mycket trupper kvar. Jädra den här starten. Men lille vän. Spelet, hur tänkte ni här? Det kommer gå snabbt. Det blev ett riktigt blodbad. Här har vi de två som lever. Stackarna. Aj. Ja, det var inte någonting att fira egentligen. Hur det är. Bla bla bla. Managed to escape. Vad står det? Hallå? Skirmisher Archer, okej. Okay. Very good. .40-36-18 Nordic Helmet 40. Är vi fullt nu? Kan dumpa lite kol här faktiskt. Så. Let's go. Ska vi uppgradera. Mycket skadar. Mercenary Cavalry. Footman. Så. Done. Let's go. Måste åka och sälja igen. Och där hittar vi nissen så, som vi skulle döda skurk åt. Så att, varsågod. Tack så mycket. Och blev level 10 på det. Tack så mycket. Ska jag göra något annat åt dig? Du har lånat ut pengar till Devillian. Okej. Okay. Men det fixar jag. Harringoth. Då sticker vi till Harringoth efter vi har levlat upp lilla Nisse här. Du får bli läkare faktiskt. Så, varsågod. Och så ner. Sådär. Done. Never mind. Och sen så ska vi tala med mig själv. Karaktär. Och karisma. En extra leadership så vi kan ha större armé. Så har vi maxat one-handed weapons tydligen. Var skulle vi nu då? Quest. Harringoth. Inte så långt. Let's go! Drev in skuld. Inga problem. Måste fixa mer folk också. Det var mycket som dog senast. Jag åker till Talber först för att bara se. Tjena, vill ni? Vill ni? Nej, det vill ni inte. Lord Devillian. Hallå. Bla bla bla. Bla bla bla. Och försöker vi övertala honom. Försöker igen. 560. Försöker vi igen. Ah. En sista. Ah. 660. Ah, ja, whatever. Så, och så åker vi tillbaka till den här nissen. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en tumme upp. Glöm inte att kommentera vad ni tycker om den här serien. Så ses vi imorgon i något helt annat. Hej då!